Tjena, jag är här, jag är tillbaka, jag är hemma hos min pappa, min mamma, men jag var hemma hos min pappa igår. Jag hade gjort en video, men jag har inte laddat upp den, okej? Okay? Men nu är jag tillbaka här. Jag ska prata lite om skolan. Det är cool. Hitta mina ögon, de är coola. Jag är kineer. Men då ska jag berätta lite då. Dumma kameran, jag kommer hit själv. Då så. Första, jättebra i skolan. Jag går i sexan. Jag är supergod, okej. Vi får betyg, det är det bästa man kan ha. Jag går i sexan, jag får betyg. Vad? Nu kör vi då. Jättebra i skolan, men vi har betyg. Vad mer? De tre första dagarna då var super, duper gott mat. Men sen blev det... jättegott mat. Men idag blev det god mat, faktiskt. Väldigt god mat. Imorgon har vi simning. 200 meter. 200 meter! Ja, det har vi. 200 meter. I Torvalla. Okej. Men, ja. Så, jag känner mig så blyg, för jag ska sätta på mig den här. Där. Titta mina coola ögon. Visst är de coola? Jag hatar det. Jag ska. Men, suddigt tittar jag. Titta hur man ser det. Visst är det dåligt. Ja, men... Och vad har vi för mer att göra? Och vi, idag har vi... den här veckan har vi prov. Eller läxförhör. På SO. Okej. Ja, men vi har SO. På läxförhör. Men idag hade vi matteprov. Nej, jag ska bara. Det var bara att fröken ville veta, som det är ju långt sommarlov, då ville hon veta i vilken nivå vi ligger. Så vi har gjort här. Det går bra. Ja, och då har jag börjat... Jag ska skrika lite så täcker jag kan okej, så här. Okej? Mamma gick och tränade så jag fick stanna där lite, stanna själv lite, själv här. Ja, och min lilla syster har börjat gråta för hon ville följa med min mamma. Och då håller på min andra lillebror som är mindre än henne, håller på och retar henne. Ja. Så jag fick ont i halsen. Hör ni att jag är het nu? Så det är lite då. Jag lägger tillbaka på mig också. Okej, men jag har börjat i taekwondo. Det går jättebra. Ja, jag är den bästa. Jag är den bästa.
Jag vet. Ni vet, jag är bra, jag blir bättre. Och jag har min dräkt och jag har min vitt bälte. Jag fick den av min tränare. Okej, min nästa video ska jag ha mina taekwondo-kläder på mig så att ni kan se. Tack så mycket. Vänta lite. Men jag vet exakt vad jag kommer göra nästa video. Det kommer vara roligt eftersom jag kommer prata med Evelie, eller vad hon heter. Evelie. Det enda spelet som man pratar med. Ja, den är väldigt kul. Jag kommer prata med Evelie. Men jag kan inte så mycket engelska. Men jag har Google översätt där så jag kan skriva och kopiera. Det är bra, det är bra. Jag är piano, kungen av alla. Jag är kung. Och titta det här, ni kommer höra världens bästa musik. Den här är världens bästa. Jag ska sjunga, okej? Okay? Jag ska sjunga. Vad vill du? Okej. Kom. Det här är som stör min lilla syster. Den är hunden. Han är bara 3 år och han retar. Gå bort från mig. Tack för det. Jag är din chef. Det här är den jobbigaste som jag kan ha. Ja. Nu kommer han. Min lilla har det världens bästa. Alltså sämsta men är. Alltså vi hade matte, tråkigt, svenska. Världens tråkigaste man kan ha i hela universum. Sämsta. Är den sämsta. Vad vill du säga då? Vill du? Hon heter Anel. Hon kommer vara modell när hon blir stor. Alltså, min sista Kimberly, hon sa, ska jag sminka dig Anel? Vet du vad hon gjorde? Hon satt sig, hon sa, och hon, när hon skulle göra sminka i ögonen, hon var helt blöm. Visst hon är? Ser du vad hon? Hon är smart. Hon är jättesöt. Hon har också en blogg. Kom in och titta och prenumerera, okej? Det här är min lilla sista. Om ni inte prenumererar, ni ska få. Hon heter Babyblog. Då kommer det komma en tjej jättestöd som ser ut som henne. Jag vet inte hur det är med jobbiga.
Okej, men det var det. Det var den här videosen, va? Ja, det var den här videosen. Men vi ses på nästa. Jag ska göra till när jag pratar med Evi eller vad hon heter. Då hörs vi. Är ni med Double Bro? Bam! Eller när du tar med... Vad är du tar med min ses? Nej, han kan inte. Okej, men det var det. Yay! Vi ses.